Jag hade en riktigt, riktigt sträng morgon idag. Jag orkade inte någonting i morse. Men nu har jag i alla fall fått på mig lite kläder och jag har sminkat mig. Jag känner mig mycket piggare och fräschare. Det är jättefint väder idag så jag tänkte faktiskt att jag skulle gå ut på en liten promenad i Pålsjö. En till. Det är två ekorrar. Där är en. Alltså jag har sett så många ekorrar på min lilla runda nu. Där är en till. Alltså jag älskar ekorrar. Och här är så sjukt mycket ekorrar här runt om där vi bor. Alltså sen vi flyttade hit här. Så många ekorrar som jag har sett på typ 2 år. Jag har aldrig sett i mitt liv innan. De är så jävla söta. Och jag blir så himla lycklig när jag ser den också. Så nu har jag typ lycka för hela veckan. De gör så jävla sött ljud också. De bara... Jag vet inte. Jag kan inte göra ekorrljud. Men ja, jag ska försöka ta mig ut härifrån. De typ så här håller på och bygga om jättemycket i gatan här. Så jag kan inte direkt gå där. Så jag ska se om jag kan hitta en bättre väg. Gud, jag måste få med den här tjocktröjan. Blir så jävla varmt när man kommer in. Åh, nu blir det jättekallt. Alltså om jag ska vara helt ärlig så här, jag har typ ingenting som jag vill dela med mig av. Förra veckan och denna veckan har varit lite sämre veckor för mig för att jag vet inte, jag har bara inte så här. Jag känner inte att jag har några direkt roliga idéer, typ alla mina roliga idéer har jag lagt till december för att jag liksom redan börjat planera alla de grejerna. Och typ så här, i mitt huvud så är jag redan där och jag bara så här vill göra de grejerna. Och så har jag liksom inte så jättemycket fokus på det som händer nu. Alltså det här ljuset var ju kanske inte det bästa. Solen lyser in precis där. Och sen på det också så är jag jättestressad för jag har inte riktigt hunnit göra allting som jag tänkt mig på den senaste tiden. Jag ligger lite efter i min planering och sånt där. Hela livestreams-grejen är ju en ganska ny grej för mig just nu. Nu när jag spelar in så har jag gjort 2 livestreams. Och jag är fortfarande liksom så här ovan. Så jag känner mig liksom inte så här 100% bekväm med det än. Det känns lite som typ så här när jag precis började med YouTube och började lägga upp vanliga vloggar så kändes det också så här alltså nervöst. Nu är jag så van vid det här så nu tänker jag inte ens på det mer. För jag har gjort det så himla länge. Och jag hoppas att det blir så med livestreamen snart. Men så som det är just nu så är jag, alltså jag är så himla nervös inför det. För att jag så... Jag vet inte, jag är bara orolig att någonting ska gå fel och det känns bara jobbigt liksom. Så nu, så här dagen innan, för idag är det onsdag, imorgon ska jag livestreama. Så här dagen innan, jag har typ en klump i magen och är jättenervös inför det. Och jag hoppas verkligen att det ska försvinna snart, att jag liksom vänjer mig
Men så som det är just nu så blir jag liksom nervös inför det. För det känns liksom mer verkligt på något sätt, som nu när jag spelar in en vlogg så här, så tänker jag inte på, alltså som sagt, jag har gjort det i så många år så jag tänker inte på det överhuvudtaget. Jag tycker inte det är jobbigt på något sätt. Och jag tänker heller inte, alltså när jag spelar in så här så tänker inte jag på att det är någon som tittar på det. Men när det är live så kan man ju så här hela tiden se hur många som ser. Och det känns väl lite jobbigt så här att det är många människor som typ sitter och lyssnar på vad jag säger. Det är väl typ mest det. Och att det liksom är live, och om jag skulle säga någonting fel så kan jag inte göra om det. Alltså ni vet så. Och jag är fortfarande inne i det att jag tycker att det är lite jobbigt och jag blir nervös. Jag hoppas det ska gå över snart, att jag liksom vänjer mig. Och jag tror det, att det kommer liksom så här kännas bättre när jag har gjort det några gånger. Men som jag sa innan så har jag så här, jag vet inte, jag bara känner att jag typ så här, jag har suttit på alla idéer, jag får alla mina bra idéer, jag har lagt på allt som jag tänkte jag ska göra i december, och nu känner jag bara att jag är skitdålig och inte har något kul att dela med mig av, och vloggarna jag gör just nu är bara skit. Och det är så tråkigt när det blir så. För att då kommer jag liksom lätt in i det här att jag bara, nej men det är inte lönt att filma det, för det är ändå inte intressant, även fast jag vet att ni som kollar tycker liksom om bara så här vanliga vardagliga saker och har inte direkt något krav på vad som är med i vloggarna egentligen. Men det är bara jag som typ tänker att men det är onödigt att filma det, för det blir tråkigt, och det är onödigt att göra det, för det blir tråkigt, och och sen så är jag också så jävla trött. Alltså jag sa, jag har sovit dåligt i 2 veckor nu, så jag känner verkligen att jag känner mig bara så jävla slut och trött. Så jävla störigt. Alltså jag hatar när jag så här har en sån här grej, för att när jag, alltså håret så här, det blir massa knutor här bakom. Så jävla störigt. Som är helt omöjlig att reda ut sen när man ska ta av den här grejen. Nu har jag pratat massa skit om onödiga saker för att jag, jag tänkte säga, jag har inget att göra. Jo, jag har jättemycket att göra. Och jag har en lång att göra lista. Men det är bara skittråkiga saker som har med att typ städa hemmet. Och alltså, jag vill verkligen inte. Jag städade igår. Jag vill fan inte städa idag igen. Men jag hade behövt göra det. Men alltså det är så fucking tråkigt. Alltså jag hatar att städa. Seb är precis likadan. Han hatar också att städa. Ingen bra kombination egentligen. För dessutom att det är ingen som städar. Sånt är lite jobbigt när man så här är ett par och man så här avskyr samma slags saker. För då är det ingen som gör det. Och det är inte så bra. Båda två så här undviker det. Båda två bara, nej, jag tänker inte göra det. Jag och Sebbe har suttit och tittat på så här mina gamla videos. Min första video var från, vad var det, 11 år sedan? 2011.
2012 var det väl? 2011, december typ. Och jag ser typ exakt likadan ut. Exakt likadan ut. Det är ingen skillnad. Alltså det var riktigt sjukt. Och det var 2011. Vad var det då? 13, 14? Ja. Alltså så här, exakt lika mycket rynkor. Ja, alltså ingen skillnad alltså, alls. Det är typ bara mitt ansikte är tjockare nu än vad det var då. Ja. Det är typ det enda. Alltså, va? Chatt. Ja, chatt. men alltså det är så sjukt. Jag säger liksom exakt likadan ut. Jag har typ inte åldrats någonting. Det är typ så här när jag var kanske typ 14 eller något sånt så såg jag typ lite äldre ut än vad jag gör nu. Men annars ser jag exakt likadan ut. Jag och Sebbe snackade om det, om jag kanske ska göra typ en livestream där jag kollar på mina gamla videos. För att jag har ju allting sparat, om det hade varit roligt att se på, för det är ganska kul att titta tillbaks faktiskt. Jag ska ta och vattna växterna innan vi går till gymmet. Jag ska använda växtnäring. Den här är nästan slut, jag har snart använt upp en hel sån här. Jag har haft den här i många år. Men jag har faktiskt en ny som jag köpte för flera år sedan. Men jag blandar bara så här i vattenkannan med vatten. Jag ska bara snabbt innan vi sticker till gymmet kryssa av det jag har gjort idag. Hej Siri. Var den rolig? Var pennan rolig? Nu står det mitt framför kameran. Jag har vattnat växterna. Jag har städat toaletten. Jag har städat i kontoret. Jag har gjort en så här liten att göra-lista med massa olika saker som behövs göras runt om i lägenheten. Och så försöker jag liksom så här bara ta lite varje dag så att allting blir gjort. Jag har en sån här lampa som så här lyser rosa. Så ska synas i mörkret. I måndags, nu är det inte så mörkt. Jag behöver fan ta den tänden. Eller? Nej, vi kan bara hålla på vägen. Men i måndags när vi gick hem från gymmet så mötte vi en hund som hade exakt samma lampa runt sin hals. Alltså det var så sjukt mycket folk på gymmet. Det var det i måndags också. Där är en maskin som jag brukar göra som är typ så här. Någon maggrej. Men den var upptagen hela tiden så jag bara skitsamma. Jag går hem och så gör jag några övningar. För så här mage och hållning typ. Så jag ska göra en minut planka nu. Jag vet inte om jag pallar för jag är helt slut i armarna för vi körde armar idag. Stopp! 3 sekunder till. Nu! Hur kan det vara så jobbigt? Jag vet inte. Jag lovar att jag inte håller på att dö med såna. Jag behöver koka ägg för att de är slut. Och det är så störigt när man så går upp och ska äta frukost och så ska man börja koka ägg då för liksom det tar ändå tid innan de blir kalla. Alltså min tröja är så jävla hårig. Det är så sjukt mycket katthår på denna. Men jag ser när man sover liksom så här rygg varje natt så allt hennes hår hamnar på min pyjamaströja. Så jag tar av din Pepsi Max. Ja. Tack! Allt mitt är ditt som Sebbe säger, men jag säger att allt ditt är mitt. Och allt mitt är inte ditt. Vi fick hem buffé. Det är Icas sån här tidning. Alltså jag tycker faktiskt om den här för att alltså Ica har fan bra recept. Jag kollar alltid på Ica. Alltså typ när jag ska baka. Även när jag så här letar inspiration till mat. Så brukar jag alltid kolla Ica. Och sen så har de ju liksom en app. Som jag har eftersom jag har mitt så här digitala ID där. Och där kan man spara alla recepten. Så jag brukar faktiskt kolla i denna och så om jag ser någonting nice så söker jag på appen och sparar det. Och så kan man göra så här olika kategorier
Så jag har typ en sparat till maj. Jag har en sparat till recept till Sebbe. Och sen har jag lite så här bakrecept. Och sen recept till middag som funkar till oss båda. Jättenice. Men jag såg här var ett recept som lät jättegott. Vi ska se om jag hittar det. Här. Baskisk cheesecake med kaffe och choklad. Kolla på detta. Låter inte det här gott? Den hade jag velat göra. Bara en bild på det. Mm. Nice. Jo. Jo. Vi ska kamma. Jag ska bara hämta din syster. Vi börjar med den svårkammade först. Vad duktig du är, Selma. Simi, kom. Hej. Vad duktig du var som låg där och väntade så fint. Ja. Åh, oh, vad skönt. Nu ska vi äta godis. Ska vi göra tricks, Siri? Ska du ta den? Ja. Oj, du tappade den. Oj, vad duktig du är. Lite högre. Ja. Åh, duktig. Det får vara allt för dagens vlogg. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar här under videon. Det hjälper mig jättemycket. Så får ni ha det så jättebra tills nästa gång vi ses igen.